Sommaren 1967. Sverige ska precis gå över till högertrafik. Tage Erlander är statsminister, Olof Palme kommunikationsminister. Gustav den VI Adolf är kung. Det första spadtaget för Ölandsbron tas. Bröderna Fåglund blir cykelvärldsmästare. Och på Svensktoppen spelas Jag hade en gång en båt med Ann-Louise Hansson och Cornelis Vreeswijk. Den stora du-reformen ska få oss att sluta nia varandra. Sveriges bönder protesterar mot sänkta priser och kraven på effektivisering. Och i gränstrakterna mellan Västergötland, Halland och Småland kämpar Svea för att försörja sin familj med sin lilla bondgård. Grannen Risberg gör allt för att få köpa upp gården och sonen Harry är inte mycket till hjälp, vare sig med gården eller mot Risberg. Han längtar bara till Amerika. Drängen Sjunne längtar inte bort, men han är inte till mycket hjälp ändå. Ja, då ska vi se. Ska vi se här. Jaha. Så. Ett Sverige utan småbönder är ett land utan själ. Kingsberg. Det kunde man väl ana. Det var för bra för att vara sant att jag skulle få en enda sekund för mig själv. Vad vill du? Ja, jag såg att en traktor står ute på stora vägen. Har det skett någon olycka? Säg inte att det har hänt Göte någonting. Men om det har det så lovar jag att stötta Svea. Och ta hand om gården om du måste sälja. Här har inte hänt någon olycka. Ja, mer än att du kom in här. Men har traktorn gått sönder då? Ja, det är väldigt dyrt att köpa en ny. Väldigt, väldigt dyrt. Ja, det går att laga. Den där traktorn har jag hållit igång i 20 år. Ja, liksom du har försökt hålla igång Göte i 30 år. Men till slut så går det inte längre. Men det är inte jag som häller i honom brännvinstup i kvarten. Ja, nu är du där i traktorn vi talar om här. Ja. Men skulle det inte vara skönt att dra sig tillbaka och bara räkna pengar? Det var väl kvickt gjort. Så lite som du erbjuder. Nej, jag behåller gården. Ja. Men vet du, en dag så kommer ju Harry att ta över den här gården. Och han kommer ju att sälja direkt och ge sig ut i världen. Han skulle vända hem innan han kom till Mårdaklev. Ja, men fan vill till Mårdaklev, va? Du, om du säljer till mig nu. Så behöver ju inte Harry gå här och längta efter att du och Göte ska vika hädan. Längta efter att... Det var det dummaste jag har hört. Harry ska ta över gården och han vill ingenstans. Mor! Mor! Du kan åka till New York för bara 300 kronor. Här, har du sett? Vad ska du där och göra? Va? Ja, du kan ju inte ens amerikanska. Kan inte. Det kan jag, la. Hello, I am Sweden. Can I kiss on you? Bebapeluba, she's my baby. Men det var nog ett eget språk du uppfann där, va? Shut up, kissy monkey. Hör du? Han är redan i Amerika i sina fantasier. Ja, sicket trams. Är traktorn sönder? Nej, den går som ett spjut. Ja, Sjunne har trimmat den. Vi var uppe i 120 när vi åkte till Folkets park igår. Vi bara blåste förbi. Det tog en halv mil att bromsa. Men varför står den ute på stora vägen då? Är det där den är? Ja, jag tänkte just, jag undrar vad jag hade ställt den. Jag var så full igår så jag minns inte riktigt. Men lilla gubben. Blev det så illa? Ja, det blev lite... Ja, men då vet jag. Jag ska gå och hämta dig en kopp kaffe. Ja, oh, tack. Jag har fått sova i finstassen i natt som du ser. Vet du. Jag har inte hört tag. Körde du traktor full? Nej. Inte hela vägen. Nej, vi var ju nyktra i början. Ja. Sen så följde vi till ju närmare Folkets park vi kom. Och sen blev det svart.
Och men sen kvicknade vi till och då såg vi att då var vi inte i Folkets park utan på kyrkogården. Ja. Och sen kunde jag inte hitta Sjunne i vimlet. Så åkte jag hem själv. Vad var det för vimmel på kyrkogården på kvällen? Nej, vimlet i mitt huvud. Alltså. Oh, tack Morlel. Oh, jädrar vad den bet, vet du. Nu gäller det att bjuda upp innan man nyktrar till. Woohoo! Jag ställde mig kvar. Jaha, och du är kvar. Var det något mer du ville? Ja, inte annat än att du ska ha det bra. Slippa oroa dig för gården. Det enda jag oroar mig för det är dina dumheter. Men det, ta och skriv ditt namn här på namnlistan. Så, ja, så du gör någon nytta när du ändå är här. Vad är det för namnlista då? Ja. Vad står det här? Höj priset på mjölk. Ja. Behåll småbrukarstödet. Ja. Sparka jordbruksministern. Ja. Ja, vilken av dem ska jag skriva på då? Allihop. Ja, jag kan skriva på dina papper om du skriver på mina. Köpekontraktet. Mm. Aldrig. Det blir över min döda kropp i så fall. Ja, hörru Harry. Det finns en möjlighet i alla fall. Ge honom inga idéer. För då kommer jag ordna en strejk på din gård. Ja, men hörru Harry. Ska du inte tala med mor i alla fall, va? Om vadå? Ja, jag vet att det är tungt att driva ett jordbruk i hennes ålder. Ja, det var ingen fara. Hon är yngre än vad du är. Jo, det är... Men hon får ju ingen hjälp av din far. Nej, men det jämnar ut sig, för jag hjälper inte till heller. Så... Man kan säga att vi hjälps åt att inte hjälpas åt. Men du vill väl inte vara fången här när hela världen ligger öppen för dig? Gör det. Ja, kanske inte öppen, men jag ligger ju där. Ja, det enda som har legat öppet för mig det var en katt som då överkörde ut på stora vägen. Han hade spruckit mitt i tu och det var mest äckligt, ska jag säga. Men du vill väl se världen? Inte bara sitta här och fantisera om den? Jag tror det är bäst ju mindre jag vet om vad jag missar. Jag menar, mor vill ju att jag ska ta över gården här. Och jag vet inte. Ja, men vad vill du då? Jag vill gå på toaletten. Åh, Sjunne! Här är det ju! Ja. Jag trodde aldrig jag skulle hitta hem igen. Fy fan vad mycket dricka det blev igår här. Jag blev väckt på kyrkogården. Väckt på kyrkogården? Ja. Du är väl den första som har blivit det. Men på den yttersta dagen då ska vi alla bli väckta ur våra gravar. Va? Ska man inte få sova ut då heller? Vem fan har sagt det? Ja, allt står ju i den heliga skrift. Inte allt. Inte tjofade ritan. Nej, för det får man skriva dit själv. På tal om dumheter, vad ska du med geväret till? Det här har jag alltid med när jag ska till Folkets park. Ja, visst går det dåligt att jaga fruntimmer och så kan man alltid jaga småvilt i skogen istället. Ja, men du har inte tänkt på att det kanske skulle vara lättare att få dansa om du inte var beväpnad? Fan heller. Nej, då hade jag aldrig fått dansa. Nej, med den här så är det någon som inte vågar säga nej. Fan, jag är så jävla bakfull, Harry. Ta det, en återställare här. Jag vill inte se skiten. Nej, fan Harry, jag vill inte se skiten. Jag vill inte se skiten. Ja, det kan man ju alltid lösa i och för sig. Titta! Nu ser jag skarpt igen, Harry! Åh, fan. Var det du? Kunde jag ge mig, fan. Ja. Tänk på vad jag har sagt, Harry. Ja. Prata med din lilla mamma. Ja. Vad fan har hänt? Det var inte bara det att jag blev väckt på kyrkogården. Nej. Vi vet vem det var som väckte mig. Nej. Hör mig här, Harry.
ett fruntimmer. Har du träffat ett fruntimmer? Ja! Pratar hon med det? Ja, hon sa hej! Så nu, Harry, nu har jag fest nu. Gick det så fort? Nej, det är inte riktigt klart. Ja, nej, man sa. Nej, jag sa att jag ville tacka henne på riktigt när jag hade nyktrat till lite grann. Ja, ja, ja. Visst, så hon kommer hit. Kommer hon hit? Ja! Titta här, jag har en överraskning till henne. Titta, jag har plockat blommor. Fjällsintis, man var i detta. Vila i frid. Jag plockar dem på kyrkogården. Ja. Ja, men det var ju lite smart faktiskt. Jag har råkat lämna traktorn nere på stora vägen, men jag är så jädra bakfull så jag kan inte köra. Kan du hjälpa mig att hämta den, tror du? Ja, jag är på hugget nu, Harry. Ja, ska vi se om vi får upp den i 120 igen? Eller 130? Eller 140? Okej, Spaggott. Alla har vi skott. Vad var det för dumt prat om att sälja gården när jag har dött? Vila i... Herregud. Herregud, hon tänker ta livet av mig. Nej. Det ska jag säga inte så länge jag lever. Var det polisen vi körde förbi, eller? Jag vet inte. Nej. Jag hann inte se. Nej. Vad jädra, tror jag att det inte var någon inne i Risbergs lada. Ja, utom korna. Ja, de spenarna lär väl mjölka grädde ett tag framöver. Och Harry, titta här. Apropå gräddiga spenar. Ja. Titta här. Nu blir det kärleksfika. Ja. Ska du inte ha någonting till? Till vilket? Till... Ja, men du måste ju bjuda på någonting. Du kan ju inte bara ge henne en bukett stulna blommor. Men vad fan? Det här är ju perfekt, Harry. Titta, blommorna för att hon ska bli lite romantisk. Ja. Och så kaffet för att hon ska hålla sig vaken under själva akten. Ja, nej. Alltså, du måste bjuda på någonting. En vetelängd eller en vetekrans. Någonting sånt. Så här är det, va? Att en kvinna måste känna att en man kan sätta på i... En kvinna måste känna att en man kan sätta in i... Fan, jag måste lära mig det, vet du. Det är så jädra bra. Det här är så du. Att en man kan sätta mat på bordet. Ty då blir hon trygg, kan slappna av och öppna sig för kärleksäventyr. Svart på vitt. Manual, vet du. Ja, visst. Ja, du här. Ja, hon behöver ha mat i magen. Precis. Om du vill hoppa i säng med henne. För fan, vad är det nu? Vad är det nu? Jag ska inte hoppa i sängen med henne, Harry. Jag vill inte veta vad ni tänker göra, men en slät kopp kaffe, det räcker inte i alla fall. Det går. Ja, men vad fan? Nej. Ja, men du sa ju... Ja, men du har... Jag läste ju precis för det här. Du kan väl åtminstone ge henne en krans, va? En liten bukett. Det kommer aldrig att duga, vet du? Ja, men fan, jag har... Ja, men då får vi ordna det fort, ja. Som fan. Hon kan komma när som helst. Kommer hon när som helst? Jag sa varför det. Sa du träffat jag sa ju det. Alltså, en krans. Ja, vi ska nog se vem som får den. Ska du också till Folkets park? Ja, här ska bjudas upp. Ja, men Sjönne och Harry ute med traktorn. Va? Ja, jag hörde ett sånt jävla liv och sen så var det plötsligt tre kor som hade svimmat och så såg jag hjulspår rätt genom hela laggården. Ja. Ja, och nu har du kommit hit för att få ersättning för det förstås.
Så det räcker inte med att du har fått min familj till att önska livet ur mig. Men inte önskar de livet ur dig. Alltså, inte det. Titta här då. Vila i frid. Ja. De tänker ta livet av mig så att du kan köpa gården sen. Inte... Tänker de ta livet av dig? Jo, det ser du väl. Jag är ju den första att erkänna att det skulle finnas förvärvsmässiga fördelar med ett sånt arrangemang. Men det inte skulle de önska livet. Han är ju inte sån. Han skulle ju inte ens kunna tugga ihjäl en spyfluga som hade satt sig på hans smörgås. Nej. Nej, Harry, en sån lilla snälla Harry-pojk. Ja. Det där är ju bara inbildning. Ja, det är det. Ja, nej. Nej, du har ju många år kvar att njuta. Och då är ju en försäljning av gården inte så dum. Titta här vad du kan göra för lite pengar. Titta här. Här resa. Till Mallorca till exempel. Jo, gå på grisfest. Underbart. Spruta vin bara rakt in i truten på det. Kastanjetter i natten. Han resa till Rom. Gå på Colosseum. Åka till Paris. Titta på Eiffeltornet. Ett litet dragspel i bakgrunden. Vad säger som en liten modern lägenhet inne i Hyltebruk. En vattenklosett och dusch. Dusch! Tror du inte jag kan sköta hygienen? Ja, klart att du kan. Ja. Men tänk vad du skulle kunna göra med lite pengar. Du skulle ju kunna göra precis vad du vill. Precis vad jag vill. Precis vad du vill. Precis vad jag vill. Precis vad du vill. Då vill jag bo kvar här. Snälla Svea. Du kan ju inte försörja en familj på 10 hektar med bara några kvigor och ett par höns. Och en riktig gris till granne. Nu när de har dragit in alla bidrag, det går ju inte att försörja sig på det viset. Nej, men det är ju det jag säger. Det är ju därför som du ska skriva på namninsamlingslistorna. Ja, och du kan gott sätta upp lite skyltar på dina marker med och följa med och demonstrera med mig. Ändå, det gör du såklart inte. Nej, för du vill ju att vi småbönder ska gå omkull. Så du kan köpa upp våra gårdar väldigt billigt och bli större och större. Så ge mig iväg bara, min kapitalistbonde. Jag kommer tillbaka om en timme. Denna gården blir aldrig din om det kvittar hur många sådana där lantbrukskonsulenter du kommer dragandes med. Så bara, gå, sa jag! Ja, eller... Gå? Ja, nej. Inte mig. Nej. Nej. Vem är det som ska gå då? Ja, han har gått. Ja. Då var väl det en väldigt överflödig uppmaning. Ja, jag söker Sjunne. Sjunne? Mm? Ja, han är ute och ordnar något. Fast inte det jag trodde, som tur är. Nej, han har bett mig komma i ett angeläget ärende. Ja, hon får väl vara här inne då så tills han kom. Ja, hur känner ni Sjunne? Ja, nej, det gör jag inte. Nej. Ja, jag bara öppnade hans ögon, kan man säga. På kyrkogården. På kyrkogården? Vad gjorde ni där? Jag arbetar där. Jag är begravningsentreprenör. Herregud, min skapa. Varför har ni kommit hit? Ja, och han sa att han hade något åt mig. Det är jag!
Det säger jag bara. Att jag kliver inte självmant ner i någon kista. Nej, nej. Nej, det är inte många som kliver ner själva i sina kistor. Jag avbokar ert möte. Ni kan gå. Här finns inget jobb åt er. Så bara ge er iväg. Nej, jag måste ju vänta på Sjunne. Ge er iväg, säger jag. Om ni inte vill bli er egen kund. Ja, där är du ju. Nu har vi något som du kan stoppa i kistan.